Avskum, drägg och pack. Ja, efter skottlossningen i centrala Norrköping skräder inte Moderaternas högste politiker Fredrik Bergqvist på orden. De kriminella gängen ska bort från stan och de som inte är svenska medborgare ska slängas ut från Sverige. Och han får stöd av Lasse Stjernqvist. Det är vad jag tycker. Och alltså det finns inget skäl för dem att... Alltså jag vill inte ha dödsstraff, men jag vill ha kännbara fängelsestraff. Och enda sättet att hålla dem här borta från stan, det är faktiskt att låsa in dem. Så kommenterar Moderaternas toppolitiker Fredrik Bergqvist det han själv skrivit i sin blogg. Slutligen har det blivit väl tydligt att de så kallade kriminella gängen inte är så mycket mer än avskum som ska slängas ut från stan. Och i de fall de inte är svenska medborgare så ska de även slängas ut från Sverige. Avskum. Ja, men har ni ett ord? Drägg, pack. Norrköpings ledande politiker Lars Stjernqvist håller med sin politiska motståndare. Som individer ska de behandlas som alla andra brottslingar. Och det är ju så att är man inte svensk medborgare så kan man visas ut om man begår brott i Sverige. Och handlar om allvarliga brott, då ska man definitivt visas ut. Så det är ingen tvekan. Och vi ska, jag håller med Fredrik om att vi ska göra allt vad vi kan för att göra det så svårt som möjligt för de här gängen att verka i Norrköping. Och där kan vi göra en del lokalt. Vad ska ni göra då? Det gäller ju hela samhället mobiliserar. Det är allt från privatpersoner till medier, till olika myndigheter, statliga, kommunala och polisen. Att alla organiserar, att man alla de här småsakerna som man kan helt enkelt trakassera dem med. Att minsta lilla grej, de ska uppfylla varenda regel i alla bygglov, allting. Inte komma undan på något sätt. Och kommunen har ju en stor del i det ansvaret. Hur kan det få inträffa? Ja, det är en väldigt bra fråga och alltså, dels får vi politiker ta på oss en stor skuld och även polisen också. Att även om man vet om man har kartlagt de här gängen och man vet hur de opererar så har man inte lyckats knäcka dem egentligen. Och det måste vi gå ihop ännu intensivare, både polisen och de kommunala myndigheterna och även de nationella myndigheterna, för att bli av med de här gängen.